Podcast med Ella och Emilia. Vi har jämfört koldioxidutsläpp per person och inkomst per person. Alla de runda prickarna som ni ser symboliserar länderna i världen. Längst till höger, det är de länder som tjänar mest. Och de är högt uppe och det betyder att de släpper ut mest koldioxid. De som är längst till vänster är tvärtom. De tjänar minst och släpper ut minst koldioxid. Därför ligger de väldigt långt ner och väldigt långt till vänster. Vår tanke till varför diagrammet ser ut så här är att de som har en hög inkomst har mer tillgång till fordon som släpper ut koldioxid jämfört med de fattiga som inte alls har mycket pengar. Om man inte har så hög inkomst så har man inte lika mycket tillgång till bilar och det är alla fordon som släpper ut koldioxid. Det är vad vi tror. Qatar som ni ser, de ligger längst till höger och tjänar mest och de ligger längst uppe och de släpper ut mest koldioxid. Och Bangladesh, de ligger längst ner och längst till vänster, vilket menas med att de tjänar minst och släpper ut minst koldioxid.